Hej killar! Det här är en läskig plats att campa på, inte sant? Så Marty och Mia slår vad om att ni kommer att vara för rädda för att campa här i natt. Ja, det är ganska mörkt. Är ni inte ens lite rädda? Milo är alltså lite rädd, Mitch, men inte du. Då vinner du nog vadet. Vad var det? Såg någon där? Var det än var så är det borta. Vi borde nog kalla på Maverick för att få hjälp. Snyggt hopp, Maverick! Ledsen att störa dig, Maverick. Men Mo, Milo och Mitch behöver din hjälp. Det är de som kommer nu. Maverick vill att du hjälper honom att fånga ett spöke, Mike. Maverick och Mike är här för att hjälpa till, killar. Det är förmodligen bara vinden. Såg någon det där? Vi kanske bara inbillar oss. Du har rätt, Maverick. Det måste finnas en förklaring till det här. Vad letar ni efter, killar? Tror ni att någon skojar med er? Det är Mia! Du lurade verkligen alla, Mia! Mia, du säger att du kom hit själv! Hur kan det komma sig? Okay.
Det är Marty. Hej, hej. Det finns en läxa att lära sig här, killar. Det är okej att erkänna att man är rädd för något. Ännu ett mysterium löst, Maverick. Tack för hjälpen. Du också, Mike. Vi ses nästa gång allihopa. Oh nej! Ni var så nära, Milo och Mitch. Försök igen! Kom igen! Tryck hårt! Det verkar som att ni behöver hjälp. Vi kallar på Maverick. Snyggt jobbat, Maverick. Du är så kreativ. Det är ett jättesmart sätt att få bort snö på. Men du måste nog vänta med det. Vi har ett jobb till dig. Milo och Mitch behöver din hjälp. Milo och Mitch försöker sätta upp en jättestor julgran, men den är för tung. De behöver hjälp av fler monstertruckar. Jag tror att vi behöver hjälpa våra vänner. Vi ser vilka som är i stan. Åh, titta! Där är Malcolm. Han är insnöad. Malcolm, kan du höra oss? Det verkar inte så. Hur ska vi kunna prata med honom? Är det walkie-talkies? Häftigt! Du, Malcolm. Maverick har en idé. Han vill att du använder ditt förstoringsglas och koncentrerar solljuset på snön. Då borde den smälta så att du kommer loss. Det funkade! Kanon! Nu åker vi och hjälper våra vänner. Det verkar som att Mike också sitter fast i snön. Vi måste hjälpa honom ut. Va? Har du en idé till, Maverick? Du har rätt, Maverick. Du kan lyfta upp Mike med den här domkraften. Snyggt jobbat, Mike. Du är en snöplog. Killar, vårt uppdrag väntar på oss. Nu hjälper vi Milo och Mitch. Mike, du kör först. Kära någon. Miranda, du är helt stelfrusen. Killar, hur ska vi få ut henne därifrån? Nej, Mike. Du kan inte använda plogbladet. Det kan skada Miranda. Ledsen, Malcolm. Solen har gått ner, så vi kan inte använda ditt förstoringsglas. Fler idéer? Va? Har du en idé, Maverick? Jag är väldigt nyfiken på den. Wow! Genom att spinna med hjulen skapar du värme. Och värmen smälter is. Hur känner du dig, Miranda? Det var bättre. Det är okej nu. Vill du följa med oss på ett uppdrag? Kanon! Då kör vi! Stackars Milo och Mitch, ni ser helt utmattade ut. Men oroa er inte. Miranda är här och kan ge er medicin. Här har ni, killar. Det här kommer att pigga upp er. Okej, monstertruckar. Nu reser vi den här jättejulgranen.
Vi måste jobba som ett lag, hörni. Vi ser om vi kan klara av det. Åh nej, den tippar över igen. Mike, gör något. Ja, vi klarade det. Julgranen är uppe. Kanonbra jobbat, mina vänner. Nu kan vi hänga upp julpyntet. Milo, Mitch, har ni något? Wow, Mike. Så omtänksamt av dig. Och det här är vad vi behöver efter så mycket hårt arbete. Varm choklad. Vad fint. Vi har en julgran, vi har julklappar, varm choklad och vi har världens bästa vänner som dricker varm choklad tillsammans. God jul, mina vänner. Vi ses nästa gång.